heter En låt som jag tänker sjunga för min mormor när hon dör. Hon har inte dött än. När hon dör. Så. Jag kommer, även fast, jag kommer också hela låten i beskrivningen, så ni bara vet. Så, ja. Du är den som får mig minnas alla drömmar jag har gömt. Du är den som får mig hoppas. Du är den som får mig minnas. All min kärlek får du bära. Hela livet vill jag ge. Så det var den här låten som jag kommer sjunga för henne när hon dör. Så jag får hoppas att ni tycker om låten och ja, jag hoppas det. Men min mormor, hon betyder allt. Och själva låten heter också Du är allt, heter den. Så ja, hon betyder allt för mig. Så hon är ju gammal nu, men hon är pigg. Ja. Men det var det som jag tänkte visa idag. Vi hörs.
alltså jag kommer göra någon mer video. Så jag säger hej då.